Den här filmen är en kort introduktion till referenshanteringsprogram och hur du kan använda dem i ditt skrivande. När du ska skriva ett arbete och söker fram referenser till artiklar, böcker och andra typer av publikationer så kan du ha stor nytta av att börja använda ett referenshanteringsprogram för att samla in och strukturera dina referenser. Det finns flera sådana program. EndNote, Sortero och Mendeley är några exempel. De olika referenshanteringsprogrammen ser lite olika ut men har samma huvudfunktioner. Du kan använda programmet till att spara referenser och organisera dem. Det har den praktiska funktionen att du kan införa texthänvisningar direkt i ett Word-dokument och automatiskt skapa en referenslista som du placerar i slutet av ditt arbete. Programmet sparar dina referenser i molnet, vilket gör att du kan komma åt dem från olika datorer och mobila enheter som du använder. Det finns också olika möjligheter till att dela referenser, vilket kan vara smidigt om du till exempel skriver ditt arbete tillsammans med någon annan. Jag kommer nu kort att visa hur Sortero fungerar. Sortero är open source och alltså gratis att använda. På sortero.org kan du ladda ner Sortero för Windows, Mac och Linux. Efter du laddat ner Sortero så behöver du också installera en så kallad connector för den eller de webbläsare som du använder. Sådana connectors finns för Chrome, Firefox och Safari. Tillägget känner automatiskt av innehållet på webbsidan och gör att du kan spara referenser till Sortero med ett klick. Jag visar här Sortero i Chrome. När du laddat ner Sortero Connector så syns det som en liten ikon upp till höger i webbläsaren. Ikonen kan se lite olika ut beroende på vilken typ av sida du är på. Så här ser den ut om man är på en vanlig webbsida. Det går att spara en referens till webbsidan i ditt bibliotek. Om jag sökt fram en specifik bok eller artikel visas en bokikon. Här har jag sökt upp en bok i bibliotekets söktjänst Primo. Om jag klickar på bokikonen så sparas referensen i Sortero. Här har jag gjort en sökning i Google Scholar och tagit fram en träfflista. Ikonen för Sortero är då en mapp. Om jag klickar på den så visas en lista med träffar på den sida jag är på och jag kan då välja vilka referenser jag vill spara ner och kan alltså spara ner flera på en gång. Så här ser mitt Sortero-bibliotek ut med mina sparade referenser som en lång lista i mitt bibliotek. För att organisera mina referenser kan man skapa mappar. Det kan vara praktiskt när du börjar få många referenser uppdelade på flera olika ämnen. När du laddar ner Sortero installeras också en plugin i Word som gör att du smidigt kan införa referenser när du skriver. Ibland kan du behöva aktivera makron i Word för att Sortero ska fungera. När du gjort det kommer Sortero att dyka upp som en egen flik i Word. Första gången du inför en referens kommer du att behöva välja vilket referenssystem som dina referenser ska formateras i. Använder du Harvard så kan du ladda ner SLUs stilfil så formateras din referenslista enligt SLUs Harvard-standard för avhandlingar och uppsatser. För att infoga en referens i texten klickar jag på Add Citation och skriver in namn eller ord i titeln på den referens jag vill lägga till. Om jag istället väljer klassisk vy så kan jag välja referenser direkt i biblioteket och enkelt lägga till dem. När det är dags att lägga till källförteckningen så klickar jag på Add Bibliography och en källförteckning skapas automatiskt på det ställe där jag har haft min markör och är formaterad enligt den stil som jag tidigare har valt. En sak som är viktig att tänka på är att ett referensningsprogram sparar ner den information som finns om en viss artikel, bok eller webbsida. Ibland kan den informationen vara ofullständig eller felaktig och då kommer referensen inte heller bli helt rätt i ditt dokument. Så du behöver ändå ha kunskap om hur referenser för olika produktionstyper ska se ut och eventuellt kan du behöva göra ändringar i ditt Sortero-bibliotek. Du kan till exempel ändra vilket produktionstyp det handlar om eller redigera titel eller författare eller lägga till information som saknas. Även om du ibland kan behöva göra redigeringar
så kan ett referenshanteringsprogram vara till stor hjälp när du skriver ett arbete och börjar samla på dig många referenser. Du hittar mer information om referenshanteringsprogram och stilfiler på SU-bibliotekets webb. Lycka till med din referenshantering!